Let's Dance-profilen Katja Lujan Engelholm väntar barn med kärleken Oscar Hallberg, bekräftar könet på bebisen, om allt går som det ska. I Let's Dance har hon röjt stora framgångar och tagit hem tävlingen två gånger. Men nu väntar ett större äventyr för proffsdansaren Katja Lujan Engelholm. I ett inlägg på sin Instagram meddelar stjärnan att hon ska bli mamma för första gången. 2018 klev hon in i den berömda Let's Dance-bubblan och briljerade från start. Tillsammans med folkkära artisten Jon Henrik Fjällgren gjorde hon storstilad succé, faktiskt så stor att de tog hem segern ihop det året. Ja, proffsdansaren Katja Lujan Engelholm har tagit svenska folket med storm med sina otroliga koreografier och dansnummer tillsammans med sina kända danspartners genom åren. 2021 tog hon sig till final med Anis Don Demina, men föll på målsnöret och bästa vännen Li Häggdal tog hem segern med Filip Lamprecht. Men 2022 var det Katjas år igen då hon fick dansa tillsammans med artisten Erik Saade. Genom säsongen gick de från klarhet till klarhet och när det var dags för storstilade finalen stod det klart att de vann hela Let's Dance. Ja, Katja har verkligen visat vilken otrolig talang hon besitter, inte minst med hennes två vinster i programmet. Men på senare tid har vi fått se allt mindre av henne i tv-rutan. Därför hoppade Katja Lujan Engelholm av Let's Dance 2023. Inför årets säsong 2023 meddelade Katja att hon skulle hoppa över Let's Dance och istället fokusera på annat, vilket gjorde många tittare besvikna. Vilka minnen och vänner som jag har fått tack vare detta underbara program, skrev hon på Instagram och fortsatte. I år står jag över på grund av jobb och önskar alla stjärnor en massa lycka till. Även hennes bästa vän och proffsdansaren Li Häggdal meddelade kort inpå att även hon skulle hoppa över Let's Dance 2023. Känns jättekonstigt, lite sorgligt men ändå rätt. Mest för att det där jobbet är något av det roligaste jag någonsin gjort och varit mitt liv de senaste 5 åren. Det kommer kännas lite tomt, skrev Häggdal på Instagram. Let's Dance-profilen Katja Lujan Engelholm väntar sitt första barn med pojkvännen Oscar Hallberg. Ja, många har längtat och väntat på att få se Katja återvända till Let's Dance under lång tid. Och de kommer få vänta ännu längre. Katja Lujan Engelholm meddelar nämligen i ett inlägg på sin Instagram en stor och glädjande nyhet tillsammans med kärleken Oscar Hallberg. Paret som varit tillsammans i mer än 12 år ska nu bli föräldrar för allra första gången, meddelar Let's Dance-stjärnan. Samtidigt ger hon ett besked om att de väntar en liten flicka. Om allt går som det ska får vi en liten flicka till hösten. Oscar, du är mitt allt, skriver hon. Och det dröjde inte lång tid efter beskedet innan kollegor och vänner från Let's Dance började lyckönska paret. Gråter. Älskar er, skriver bästa vännen Li Häggdal. Med er en bas stort. Supergrattis Katja, skriver danskollegan Tobias Wallin. Åh, wow. Stort grattis underbara ni. So happy for you. Komma, skriver tidigare Let's Dance-profilen Marlin Watson. Åh, så underbart. Stort grattis till er, skriver juryprofilen däremot Clem Enger.